Var hälsad, gott folk. Då var det dags. Hoppas ni är införstådda med vad ni frivilligt har gett er in i. För säkerhets skull så ska jag förklara för er. En gång om året så har de trognaste i Borås Aikido-klubb möjlighet att träda in i sagans värld. Att gå in genom en port till en annan tid, till en annan dimension. Ett land där allt är möjligt och målet är att försöka ta sig till skogsfruarnas härberge där det serveras magisk mat. Och maten där ger kraft och inspiration till att träna ytterligare ett år. Det här är inledningen av ett brev som gick ut till medlemmarna i Borås Aikido-klubb någon gång under mitten av 90-talet. Då vi hade kontinuerliga äventyrsmarscher. Och ja, vad spännande saker som hände där. Bland annat kom jag ihåg en gång mitt ute i skogen i Skepuddsskogarna i Marks kommun. Så hade deltagarna kommit fram till en ladugård, en gammal ladugård där en efter en fick knacka på dörren, banka på dörren och gå in. Och det man hörde var ett rop och så hörde man ett dunk, buff, så här. Och sen blev det bara helt knäpptyst. Och sen var det dags för nästa person att gå in. Knackade på och så gick de in och så hörde man ett rop och så boom, och sen blev det tyst. Och så där höll det på och vi blev färre och färre. Och det den sista personen som gick in upplevde, det var att en mörk skepnad dök fram vid spiltorna med en stor, stor gammal träklubba. En sån här som man slaktade grisar med förr i tiden. Och där fick var och en gå en vig med den här mörka skuggvarelsen i ladugården. Och bakom lite bråte, där satt ju då resten av medlemmarna och fick ta del utav de här spännande duellerna som hände där. Så den här skuggvarelsen visade sig ändå vara lite snäll och bytte ut den här grisklubban mot en tidningspappsrulle istället. Så att det var på det sättet som det vart en duell. En tidningspappsrulle. Och ja, det här är en av anekdoterna från mitten av 90-talet. Och idag så har vi alltså 2022. Kan ni förstå alltså vad tiden går fort? Så det var alltså 30 år sedan. Det är alltså Borås Aikido-klubb firar 30 års jubileum i år. Nu under hösten jag har sett att de precis har haft en sammankomst då de firade detta. Och 1992 så startades alltså klubben i Borås. Och det var ju Borås första Aikido-klubb. Det hade inte funnits något sånt tidigare där. På den tiden så var det inte så stort utbud i Borås. Det var två karateklubbar. Det var en judoklubb. Och det var ungefär det som fanns. Det fanns givetvis brottning och boxning då. Idag så är det ju ett helt annat utbud. Och saker och ting kommer och går. Så är det ju. Allt som inte förändras, det är ju att allting hela tiden förändras. Och byter skepnad. Och alla av oss kommer i tillfällen i livet då vi till avgörande ögonblick då man kanske väljer någonting annat. Och, men helt klart är att det är fantastiskt att Borås Aikido-klubb fortfarande är igång och lever och utvecklas. Så en eloge till er som driver Borås Aikido-klubb idag. Och jag vill också önska en liksom, lycka och framgång framigenom, en bra utveckling framigenom. Så vi får se om 30 år hur det ser ut då. Men i vilket fall som helst så tänkte jag berätta lite grann om Borås Aikido-klubbs vagga. Så hur det kommer sig att det finns en Aikido-klubb överhuvudtaget i Borås idag på det sättet som det ser ut. Och ja, till min hustrus förtret så har jag ju sparat ju saker och ting i mina gömmor som jag tycker är, som ligger mig nära varmt om hjärtat. Och Borås Aikido-klubb är ju ett gammalt skötebarn för mig.
Det har varit mycket engagemang innan vi startade klubben och processen att starta en förening och det här med mattor och lokal och det här med att glädjen om att se adepter utvecklas och växa och den här, ja, det roligaste som det kan vara när en klubb fungerar som bäst. Och 1991, alltså innan Borås Aikido-klubb startade, så arbetade jag på Solens sjukhem i Borås. Och där hade vi personalfriskvård. Så att det var det första som hände i Aikidons tecken. Det var en förstart till Aikido-klubben kan man säga. Då några vänner och jag, vi tränade Aikido i salen där vi annars på dagtid hade rehabilitering för äldre. Och jag vet att vi hade köpt svarta liggunderlag som vi tejpade ihop med sjukhustejp för att få dem att ligga på plats. Jag har fortfarande kvar lite bilder från den tiden när vi föll på de här tunna mattorna och tränade Aikido som personalfriskvård. Och sen så, jag tänkte, nu bläddrar jag lite i mina pärmar här så ska ni få, nu ska vi se, 17 november 1995 då skrev jag ett brev till medlemmarna i Borås Aikido-klubb. Då hade alltså klubben funnits i 3 år och det var för något sätt att lyfta fram dels historiken, det är lätt att glömma historiken när åren går. Men också var det här en text som låg till grund för en framtida utveckling för klubben just då. Så nu läser jag lite innantill här. Historik. 1992 frågade medlemmar från Borås judoklubb samt Knallens karateklubb om det fanns någon från Marks budoklubb som kunde ställa upp och ta hand om aikido-träning i Borås. Det hade funnits ett intresse i Borås flera år innan och min vän och jag åtog oss uppgiften att inleda aikido-träningen i Borås. Borås Aikido-klubb startades den 14 oktober 1992. Det var alltså året efter vi hade börjat aikido-träning i Solens sjukhem som personalfriskvård. I början var det tänkt att den som höll träningen skulle få lön, typ som en ABF-ledare. Att vara instruktör innebär ju för alla er som har haft den rollen eller har mycket tid och ett stort ansvar och arbetet måste skötas till 100%. Från början hade vi träning i judoklubbens lokaler, mest i den lilla lokal som fanns under läktaren. Vi fick då strul med vaktmästarna som berättade för oss att vi inte fick träna något annat än judo i deras lokaler. Det var mycket diskussioner mellan berörd klubbledare, judoklubben, och vaktmästarna och lokalansvarig i kommunen. Och lokalansvarig klargjorde för oss att om vi ville träna aikido i kommunens lokaler så måste vi vara en godkänd klubb med allt vad det innebär och vara minst 25 medlemmar under 25 år. Detta var inte lätt. Enda sättet som vi såg för oss att få medlemmar var ju att sätta igång träningen så att folk kunde se vad det var. Vi fortsatte under läktaren hos judofolket och det var mycket irritation från vaktmästarna och den ansvariga i kommunen. Vilket jag nu också kan förstå. Det har sina direktiv och det måste arbeta som de måste arbeta ut efter. Samtidigt kände vi att vi inte hade något val och vi hade ju fått klartecken ifrån judoklubben ändå. Många telefonsamtal, träningar, uppvisningar, affischeringar, annonser och skrivbordstimmar senare och med hjälp från stödmedlemmar från min arbetsplats så kunde vi ansöka om inträde i budoförbundet. I april 93 blev vi medlemmar i Svenska budoförbundet och då automatiskt även i Svenska riksidrottsförbundet. Det var så ett år efter att klubben startades. Inte innan nu så var vi fullt accepterade och kunde få en egen lokal att träna i. Någon lön till tränarna hade det hittills inte funnits utrymme till och tanken blev då att först inrikta sig på att bygga upp klubben. Den dag då klubben hade råd med tränarersättning så skulle det införas.
Till en början fick vi låna mattor från judoklubben att träna på och dessutom så köpte vi 36 kvadratmeter begagnad matta. Och det såg jag i ett annat dokument här att det var ifrån Askersunds aikido-klubb tror jag. Precis. Askersunds aikido-klubb köpte vi våra första egna mattor, 32 kvadratmeter. 36 jag skrivit här. Vi vill inte slita på andras mattor och så nästa ekonomiska prioritet var att köpa ytterligare nya mattor så att det skulle räcka till för vårt behov. Dessa mattor betalades med 2 års besparingar och gratis arbete från de tränare som har instruerat i klubben. Nästa prioritet kunde vara en egen lokal och vilket kunde vara viktigt för överlevnaden av våra mattor. Det sliter ju mycket på mattor när man bär dem fram och tillbaka. Man skulle kunna välja sina träningstider och träningsläger bättre och fortsätta att arbeta med skolor och fritidsgårdar med mera som var intresserade av att träna någon gång ibland. Vi bedömde att det kunde locka till fler medlemmar till klubben om vi fick en egen dojo. Och kamratskapen kunde bli bättre då man efter träningen kunde stanna kvar och dricka te tillsammans med mera. En lämplig lokal har nu hittats. Styrelsen och tränarna är eniga att om vi får ett ja från majoriteten av klubbmedlemmarna på ett klubbmöte och får hjälp av ALU-arbetare att göra i ordning lokalen så ska vi hyra denna lokal. Det kommer antagligen inte finnas någon ekonomiskt utrymme för tränarersättning om vi hyr denna lokal, men tränarna tycker att det är okej om alla hjälps åt i de klubbsysslor som finns, till exempel städning, affischering, eventuellt bingolottsförsäljning med mera. Om vi nu beslutar att hyra en egen lokal får vi skjuta upp tränarersättningsdiskussionen till den dag då klubben anser sig ha råd med det. Undertecknat huvudinstruktör Robert Martinsson som jag hette på den tiden. Och nu ett antal år senare så gifte jag mig till, jag vann en Helsing brukar jag skoja om ibland. Hon heter Helsing efternamn bland annat. Och då kunde jag inte låta bli förstås att lägga till ett extra namn, ett förnamn som barn. Så det var ett litet axplock i början av det arbete som behövdes för att utveckla klubben. Och min egen aikido-träning började 84 i Marks budoklubb. Då hade jag tränat olika budarter innan men fastnade eller föll för aikido som det så vackert stod på ett klistermärke man kunde köpa för ett antal år sedan i svensk aikido och sätta på bilen. Jag föll för aikido. Och jag har lite små fusklappar jag tittar på här för att få en någorlunda kronologisk ordning på det jag tänker berätta. Så 91 började vi alltså som friskvård på Solens sjukhem. 92 startades klubben upp under 14 oktober. Det är det som har firats nu i 30-årsjubileumet. Och 93 så kom vi med i idrottsförbundet och i buloförbundet. Om det nu var så det hette då. Och sen hade vi den första guldåldern i Borås Aikido-klubb. Det kanske har funnits fler senare. Jag har ju inte varit med eller varit aktiv under de senaste 20 åren. Jag tänkte tiden går. Men det, på något sätt så finns ändå Borås Aikido-klubb som företeds i mitt hjärta. Och det är väl så eftersom det fanns så stort engagemang från början. Och att man var en del i stiftandet av klubben. Och ja, det var ju mycket PR, vi hade uppvisningar, vi hade gästlärare. Vi hade bland annat Ulf Evenås sensei som kom till Borås Aikido-klubb till Boråshallen 95. Där vi hade ett gemensamt läger och under ett antal år så hade vi något som kallade för Sjöhäras läger. Då vi samverkade i olika klubbar, Aikido-klubbar som fanns i närheten. Finns inte idag, men det fanns en guldålder då det var väldigt trevligt att träffas på det sättet. 95, då fick jag mitt svarta bälte i Aikido. Det var Borås Aikido-klubbs första manliga svarta bälte. 98-99, då fick jag ytterligare några. Jag fick min andra dans gradering och så tredje dan i Mokuroku, alltså instruktörsgrader i
redskap eller vapen som man brukar kalla det för. Och det har varit en guldålder och adepterna som tränade då var väldigt flitiga. Och det är också två av de adepterna idag som leder föreningen idag. Så det tycker jag är ett fantastiskt arbete som ni har gjort under de senaste 20 åren. Och vår första kvinnliga svarta bälte fick vi i Borås Aikido-klubb, om inte jag har fel, 1999. Så vi kontaktade Borås tidning och det blev en helseries reportage där. Jag har fortfarande kvar artikeln här. Då nuvarande huvudinstruktör kastade mig i mattan. Få mig på fall, så att säga. Året efter så vart jag Uchidechi i Göteborg. Göteborgs Aikido-klubb. Och någonstans där så kom jag i olika avgörande ögonblick i min resa. Både yrkesmässigt och i min person, men också i föreningen. Jag började känna att nej, jag är inte i rätt tunna, så jag måste göra någonting för att gå vidare. Jag trivdes inte på mitt arbete och jag började tycka att jag hade gett så mycket tid av att undervisa för andra. Och jag kände att jag måste få min egen tid under en period här så att jag både kan utbilda mig och hitta ett annat arbete och sen kunna komma tillbaka till träningen igen. Så att det var under ett 2 års tid som jag berättade när jag gick. Och det här är en historia som jag tror är lite borttrollad. Men det jag sa är att kan jag stötta upp eller vara till stöd på något sätt eller vid graderingar eller så, så bara säg till. Och det som var intressant, det var ju att klubben fick ju eget liv då. Och blev, vad kan man säga, oberoende utav min insats. Så under de här 2 åren så var det i princip ingen som hörde av sig någon gång. Och jag fick också lugn och ro till att både skapa ett nytt arbete, gå ett antal utbildningar och gestalta det liv som jag önskade. Men i hjärtat finns ändå Borås Aikido-klubb kvar och jag tycker att även om jag vet att vi har haft olika tankar och idéer om saker och ting, det har funnits vissa konflikter som det brukar finnas i alla relationer och i sammanhang, så känner jag ändå att jag har en varm känsla gentemot den utveckling som finns i Borås Aikido-klubb och att den föreningen fortfarande blomstrar och lever. Så ett stort grattis till Borås Aikido-klubb. Ja, nu så här mer än 20 år senare så har det ju skett en fantastisk utveckling i klubben rent graderingsmässigt. Det ser jag ju nu, där huvudinstruktören har 5:e dan. Det är fantastiskt, det är fint. Själv så känner jag mig lite grann som en herrelös samurai efter att en av mina största inspiratörer gick bort, och Peter Nising. Men jag har inte varit träningslös, jag har fortsatt på mitt håll. Strax efter, några par år efter jag lämnade Borås Aikido-klubb, så startade vi upp Frista Aikido-klubb. Och vi har också Klostrets Budo-akademi här idag genom yogakloster. Så jag har aldrig lämnat träningen, utan det har funnits en regelbundenhet i det. Ja, jag tänker på Peter Nising, vår gemensamma inspirationskälla. Han pratade många gånger om att det behövs väldigt många människor för att gestalta. Exempelvis en klocka. Här är min farfars gamla klocka, tror jag. Så det behövs väldigt många människor för att göra en penna, en skål eller som i detta fallet en klocka. Och det så behövs det människor med teknisk kunskap som genom åren utvecklar förmågan till att hur kan man få klockan i liv. Liksom, okay, om man skruvar upp här lite grann så kan man få saker och ting att röra sig i klockan och det kan gestalta sig på något sätt i tiden. Och den är gjord av metall av något slag och det behövs människor som hackar upp metall från bergen som använder sig av maskiner som andra har byggt och så det behövs vägar för att transportera
ja, massor exempelvis. Och det behövs maskiner för att göra vägar. Det behövs konstnärer som kan gestalta så en vacker form. Och det behövs butiker där man kan köpa klockan. Och för att komma till butiken så kanske jag behöver en bil. Och det är någon som har byggt, alltså det ena leder till det andra. Och om vi på något sätt försöker lyfta blicken så ser man att allting är ett enda stort samarbetsprojekt. Som det ena leder till det andra och det andra till det tredje. Det är inte alltid saker och ting blir som det blir, men det blir ofta rätt så bra ändå i slutändan. Och så är det ju även i föreningslivet. Det blir inte alltid som man har tänkt sig med saker och ting, men det kan bli rätt så bra i alla fall. Och ja, ett par anekdoter från de första 10 åren. Jag kommer ihåg att vid ett tillfälle så hade vi ett Lucia-firande. Då jag tvingade på medlemmarna att lussa för dem som kom och tittade på. Och alla fick ett ljus och vi tände ljusen så här och så skulle vi tåga in och sjunga. Och det blev ju inte så bra, för folk tyckte ju att det var så pinigt. Så att i princip så var det väl bara ett par stycken och jag som sjöng, och de andra blåste ut ljuset. Man stod i skuggan och bara tänkte, vad, bara det går över snart så att vi kan börja träna och visa våra syskon och föräldrar vad vi sysslar med här. Det tyckte jag var en liten rolig händelse. En annan rolig händelse, det var ju när vi hade uppvisning en gång i Borås utomhus. Och jag hade min kompis, han och jag som startade upp klubben från början. Så han utmanade mig med olika rörelseriktningar och eller som man attacker, slag och så vidare. Och så vid ett tillfälle vet jag att han gjorde ett sidoslag så här, och jag flyttade mig, fick 2 fingrar i näsborrarna och kastade honom. Och han blev så överraskad, jag också. Och där fick jag väl första gången insikten om att vad lite energi det behövs om man tajmar någonting. Vad lite kraft det kan behövas för att få någon att dansa vidare istället för att träffa mig som person. Så 2 fingrar i näsan, det funkade också bra. Ja, jag borde väl kanske lyfta upp också, ska vi se, de som var med och bildade klubben. Har vi det då? Då har vi en verksamhetsberättelse. Här har jag en verksamhetsberättelse för det första året, för 1992. Och så när klubben bildades så gjordes det av min kompis Abbo, han var ordförande. Och kassören, han heter Kit. Och sekreteraren heter Lenny. Och ledamöter, det var Kerstin och så var det jag. Och sen var jag huvudtränare. Och huvudtränare var jag de första 10 åren kan man säga. Inte så mycket på slutet. Och under resans gång också så ville jag också, alltså jag tyckte om att få människor att utvecklas och in i olika roller. Så jag peppar folk till att ha olika styrelseuppdrag. Och någonstans där i mitten på, eller slutet på 90-talet, så fick jag också mina vänner och adepter att få ett gemensamt huvudtränaransvar med mig. Så det var ju då nuvarande huvudinstruktör Linda, det var min vän Mattias och det var jag. Så att vi var 3 huvudinstruktörer under en period där jag hade beslutande rätt. Och jag höll också utbildningar för alla i klubben. När det gällde senpai-skap exempelvis eller instruktörskap. Men saker och ting går vidare och idag så lever klubben vidare på ett helt fantastiskt sätt utan mig. Och ja, vi får se. I framtiden så kanske jag kommer in och svettas lite grann en stund. Jag hoppas att ni har det bra och att framtiden får bli en ny guldålder. Tack och hej, vegetarisk livspastej.